other team strike tape me. Yeah, but there was two guys there. They crossfired me. Can I invite a mail? I have. Now we go kill those fuckerinos. Duh. I can't see them. Mr. Devknull. No, you're not ready. You're not ready as well. Now you're ready. You were. Huh? Wait, are you playing with that? Are you playing with that? Why you? Why? A wireless mouth? Mouth. Mouth. Wireless mouth. Actually, I'm probably going to want you to subscribe as well. Subscribe? Yeah. Can you want even get subscribers on Twitch? Followers, box, right, mate. From your mother's booth. From your mother's elbows. What the heck? Everybody, jump. We won. That's crazy. Because we want the Winchester, right? Yeah, that's true. Yeah, that's true. The silver DP. No? It's very nice. It's only one team here. No, fuck, there's two teams. We fucked them all. I'm looking at... What the fuck, de där... Kolla vad de andra landade vid planen. Vad fan håller de på med? Så det. Folk landade ute vid planen, southwest. What the heck? Why? Fucking retards. Are they shooting us? My bunghole. I need healing for my bunghole. Guess. Yeah. Where's all the fucking guns? You want us? Kurva man! One over here. Oh, yes. We have double GK. Hello, Mrs. Singer. Same here. Nice.
just go rape them. Just now. Need to. We need to this. I can give. I have. Check this house first. Linus, why are you so naked? Because I'm very hot. The garage, I think. I'm running around. Can someone follow me? Brilliant. Behind the rust in Kallinga. Looted here. It's English. Those guys cost this. There's more people though, southwest, I think. Do anyone have 556? Yeah, I have. I'll drop on me right now. Is there an item? 556 on main marker. I don't have a red dot. Where is 556, Linus? On the green market. On the grass. On the ground? Grass, yeah. Where the fuck is it? Yeah. Yes. I will turn if you. Anyone on each flash or AR? DP up here. I'm full. Almost. I need two helmet. Grocery. Oh, two helmet. Why didn't you we asked for red dot several times and you don't pick this up? Fuck you. Oh, see people. No, 190. 190? 190. By the barrels. By the barrels. Small barrels. I don't see so. Someone shooting me. Here, near blue marker. Oh fuck, I'm dead. By the barrels. In the garage. Barrels? What barrels? For fuck's sake. Oh dear. I will try. One tagged. Wait, one pushing you. The garage, Y90. Yeah, but you bad bandages. Yeah. Thank you. The garage 190, close to you.
Jag ser. I need some money back though. I gave you. Okay. I'm coming. I'm just we need to be together. Better position. Twice. Don't see him. Okay. Keeping high ground. Oh. Fuck. I can't help you in there. Oh my god! Fucking lucky! I told you I was holding high ground. Of course you got us fucking finished. We should restart. For those. Fuck you, shitheads! we should just restart. Lol. That felt good. That was nice. Nice. Oh, triumph crit. One second. Is it worth? No. How much is that crit? 3 euro. Whoa! Winchester only for me. You wanted not believe I could kill them. You just wanted me to finish. Yeah, but I didn't lag for once. I usually lag every time I peek. But now they peek me instead, so... M4 OP. Yeah. No. I like both guns. Yeah. Yes, but you don't need me. I think the M4 with full equipped. Yeah, you need the full equipped M4, then it's better than Scar, but you just afford it by
I'd rather take this scar. Guys, I need to take this. You want to also? What did you say, Mitinger? I will. No. Discord. Wait. What? Never mind. You will Discord. Wait. Yes, wait. Did you crash from the game? No, I'm normal. I'm like real. Make a photo in Discord. I have problems. You wanna loot here? Or wanna just take a car and go to... Yeah, I'm checking. I'm thinking vehicle. I'm thinking I'm dead. I'm thinking Lionel just gets a kill. I believe you are. There's a Bronco here. You can come to me. Who's driving? Fucking game. As soon as I pick up the M16, my game freezes for 5 seconds. Jesus. You really need a new. I'm looting, I'm waiting for I you. I need to defend myself. Shotgun and a pistol. I got two M16s. This house sucks. There's nothing good here. Yeah, none of them had a gun. That's bullshit. Please vault over this fucking fence. Oh no. There's two level 2 helmets here. Nice. Still haven't found the single vest yet. I have my good gun. Winchester? Yep. You goddamn right. Oh shit. What the fuck again? Tinker is dead? My car. It's one guy 125 in the house. I hit him once. Do you need M16 Linus? Yes. Yeah. Blue marker. One more. Yeah, do you one have more there. Bullets? Oh. Four guys. Yes, here, four guys. I see without textures. Can you drop the M16, Gabe? Yeah, you have!
Oh, I did, but the game lagged. Mark Danville, in this house here, in these four guys, I saw. Because when I go to look up here. Linus, are you not going to pick up again? Oh, he tapped me in the head. Oh my god. Do you have meds, Gabby? No. They're all inside and one outside at the back. Are you to the side of me? No. Yeah, you are. I couldn't do. There's a fucking. Oh, med, can I take it? Linus. Grenade. Here. Drop ammo for me, Gabby. And one somewhere. Second grenade. Grenade. Oh yeah, sure. Just one from each team. Yeah, one from each team. Did you kill them all? Did you check the death cam, Linus? Nope. Why? You're just not even aiming at us. Nice. Apparently you can buy skills. I mean download skills. He aimed like 1 meter to the left. With that. He's got ready.
So quiet. Did your screen also get blue? Fine. Yeah, but before you got into the plane, my screen got blue. No. For some reason. No one's talking, just fucking markers. One more team or one, a solo guy? Yeah, let's everyone get a time and see church. Come on, let us be inside the circle. One time. Then it's one foot. There's a bronc over here, I'm going to take it. I'm going with you. Me too. Anyone else coming? Zinger. Okay, so if Zinger is not coming, then I'll go with just Linus. Okay, let him run through 100 billion empty buildings. Yes, yes, yes. For one gazillion dollar. Fellow! Hi! So where do I drop you guys? Here is another Bronco. Hello, Gabe. Hello. Where do you want to go this day? It's beautiful morning. Up there. Well, okay, then you take her. Oh. Ah, Chris. Car 98, straight out of the bat. Straight out of the ass. Straight out of Compton. Yep. Easy. That was not me. Yeah. Your loadout is what? It can't be worse than mine. I'm full level 1 with only a sort of. That's very good. Easy, easy. Who is shooting? Who's shooting ping pong? Was it closed? Are you scared? Ah. Okay, okay.
Santos. Oh! Headshot! Oh no! I have to go arrest him. Fuck! I'm coming. That fucking headshot though. I just need to find my car. How the fuck did I hit that? I have a first aid for you. What the fuck? No. Where the hell did I park my car? Oh no. Can someone pick him up? No, Mitzinger is closest. Time for. I will. Thank you, man. Where did I park my car? Forgetful Linus. I'm coming. I will be the first. Yeah, we have. He has a lot of time. He can hit us by the car. Yeah! Here, I drop your meds. Okay. Why is that the only thing I can find is shotguns? Yes. I don't know. I only find shotguns. Next target is Gabbe. Yeah, I only found the sword off and... What the fuck is this? More shotguns! Oh! AK. AK with 30 bullets. Come on, dude. What the fuck? Yeah! I don't have any boosters! Bled. Oof, level 3 vest, lol. Level 2 vest on my marker. One eternity later. I don't get how you find that funny. Really funny, my friend. One eternity later. Da. Давай. Where's my Winnie Chester? In my bang hole. Come again. Please come again. Please come again. Please come again. I'm blind, not deaf. I'm gay. Yes, you are. Someone needs the silencer for SMG. No, my friend, no. Yeah, Tukpastan is asleep, yeah. He will wake up in 6 hours. He is the SMG guy. One eternity later. It's not funny. I don't get how. It's I don't a get how you find it so fun. Fun cool. And I don't think anything is funny in life. Yeah. Yeah. Det blir vad man gör. Yes. Wait,
comes with the best stream in the world. Someone needs car. No, Scar. Scar L. Scar Ash, I don't know. So how many subscribers do you have now, Dev Knud? How many subscribers do you have now, din jävla svenskalle? Oh, one eternity later. Is Boppy with us? Who is Boppy? I thought you would be asleep by now. Need someone M4. Boppy. I thought you went to bed at 10. I need 762. Who? A name, please. Because I can't understand my voice. Who needs 760? Devnul. Oh, fan, jag, me, sorry, what the fuck. I'm stupid, sorry. Yeah. Rippa, lost. I have the good gun now. Wait, are you the car? Yeah. I'm not retarded, I'm mentally. Is that the top Taffe with the low microphone? Yes, it is. I knew I heard this. I had it up in my asshole. Ooh. Oh. Can I join? One eternity later. Just get keys. I have the best loadout. AK and car 98. AK and suppressed AWM. Oh. Yeah, sure, bro. Do you want me to pick you up? I have a car. Yeah, you stood there, so I thought you wanted a pickup. I'm waiting for a change. For a change? For a change of what? Money. I can give someone 7mm ammo. Oh. 7mm? I want 762mm. Oh, okay. But I have only 763. It's bad here. God damn it. Wait, I only have a level 1 vest, backpack box. Yeah, same here. I can't pick up anything. One, 3. You won. You gotta pick up some nades here. I curse. Wait. Yeah. I don't have a backpack. I need to find a new backpack so I can pick it up. Because this is not good, not good. 556 on the roof. Blin. I have 300. Whoa. Oh. Okay, I can take some 765 now. 76. 7327. Whoa, whoa, whoa. 1, 2, 3. Here. 1 plus 2 is 3. All for you. Very nice. Oh. Hey ho. Let's go. Спасибо. Let's go. Давай, давай. Level 3 helmet. I'm not taking. Oh, hey. Here is Mitzinger. Here's a level 2 helmet on my marker. Later. After killing someone. In the garage. It's
Mr. Singer, don't you want the two helmets? Yes. In the garage. Oh, I see people four away. They're 35. Really, really far away. Watch out, I'm going to back. A block! I just jump out of the car and I'm up. Tripa. I want to fall through into the roof. I see one. How is it going, Mitsing? They're going up on the roof. On that marshmallow house. Marshmallow house? 35, yeah. Oh, let's go drop. Yeah. Dude, jump off the car and then jump on top of the other car. Hello, Mr. Johan. Bike. I got it. It's a gift from the goods. Crazy. Whoa. What the fuck? What the fuck is Mitzinger doing? I gave him a little push. Yes, we're crazy. Yes, where are there's a bike. Are you gonna take it? There's a Winchester here. I didn't hear that. Wait, don't talk like that with the Singer here. He's a homophobe. He's from that part of the world. No! Singer, now we have to kill them, okay? Okay. No, I fucking killed those guys, bro. Who's shooting me? Missing it. Yeah. Do you want a crossbow? No. What the hit? Fuck you! It was Linus. Yes, it's not me. You're not inside the circle. I don't know how to read. Hey, where's your bike, Linus? I don't know. Let's go.
coherent. You need a gun, not a vehicle. On this fucking shit, yeah. Okay. Is it the car behind the drop? Oh, I see people! Oh fuck! 120. Behind the tree. For the nearest? The ghillie suit guy, 120. Orange? Drop is orange. Orange bunker? See the place. Fuck them in the bunghole. Fucking pussies. Oh, he peeks me. I'm dead. Oh, yes, MK. Sir. Cool. And car 98. Please help, please. Yes. Da. Давай. I don't see guys. He's tagged up. Thinking. Not the ghillie guy. No, they're like 140. From you, yeah? Yeah. Are they like on orange? He's resting. Team get knocked. Yeah, now I'm getting headshotted from across the map. I can take MK, okay? I want A. You don't like MK, Johan? Fuck you! Fuck you a long time, yeah. Okay, will I die down here? Hey, stop, it's oh jumping! God. Is there 8 times here, please? No, you take it now. Just oh, fucking. Is there an 8 times there somewhere? I don't know. Can I have it? There's a core there as well. Can I please have the 8 times? Fuck. We need to go the circle. Oh my fucking ass. Ah! Up the hill. Давай, Zuka. Das ist eine gute kleine. I see, motherfucker. Stand still and I will fuck your anus. I saw him up the hill, I want to find Linus. 60. Oh, I see one of them. Yeah, right. But the one that's shooting Johan. Let's go. Fuck, spun hollow. Where is he? Yeah, up
the hill, right? Yeah, I see. Yeah. Linus, do you find anything in the drop? Yeah. Yeah. Okay. On, up on the hill. Top of the hill. 175. What did you find, Linus? Grosser. And what did you do? AK. Okay. I have a compensator for it, but am I close to them? No. Yes, they're to the right of you. To orange, kinda. Up at orange. Oh, damn. They could be closer though. They moved towards us, so. Behind the distance. Oh, I see them. What? I shot him in the head! Fuck this. For Finn. Tinger? I don't see. Yeah, but I need rest. Rest of this. Safe here? Yeah. Go ahead if you want. Yeah. Okay. I'm going to run back through the smoke. The guy that I knocked is dead. Nice. There's a lot of people, 105. They should be pushed. No, they don't. Yeah, the circle. I can't see shit in the smoke. You can't see shit in the smoke. Yogs are on. See what? It's 160. And that guy is still up on the hill. Yeah. Up 190? 205, he's dead. One is fucked. Yeah, that guy. Up one is fucked. What does that mean? One is running towards us, 110. No, he's not running. Knocked one. He's looking. Above you, oh, you want night fight. Oh, he's not dead. Oh my god, the luck. They push him down. Wait, heal up. Does he have a grosser? Two more? No, two names. Other guys? There's at least two guys up here. By the shack, push. 170 behind a little hill, and there's one pushing left. One. I'm trying to push down a little bit. Oh, he sees. Jackie is pushing. He's tagged. One more, 175. Yeah, that's it. He's tagged. He's tagged.
He's knocked. Last guy 140. And he's tanked once. I tagged him before you got him. GG's. I need to go, I will late later. Oh, okay. See you later, my friend. Yeah, see you later. Later. Good game. Ah? Affe, you're going to play? Yes. Affe. Affe. Top Affe. Shut the fuck up then. Svenska? Yo, svenska. I don't know Swedish. Ikke vi snakke dansk. Jävla äckel explosive core trap. Vad i helvete kallar du mig? Skogging. Oh, men Singer didn't leave? Jo. Yuri, Yuri, han. No, he did not leave the group. Steam guard. Va? PC-tef. 2TXM. Affe. Mm, mm, what from Witchwood? Det kommer bli awesome! Fast Rush och Echo verkar lite tråkigt. Ny expansion. Det är inte något som du är intresserad av. Det är Hearthstone. Ah, tror jag. Kör vi experiment då? Nej. Is closed. Det ser ut som du springer runt med en blöja, Linus. Det gör jag. preparing to launch player unknown battle. Det träffen som jag gjorde på den där sista snusen du fick registrerades inte tidigare. Ja, yeah. En minut av. No. Varför gjorde jag inte detta tid? Jag hinner springa ut med hunden fort. Spring. Vet vilken klass jag hatar mest av allt? Warlock? Nej. Jag tänkte bara för nya Warlock, senaste Warlock. Hunter? Ja. Jag tänkte Hunter direkt, och sen bara... Nya år, fucking... En och en halv minut kvar. Ni hinner... Fucking Q-block är ju... gay. Vad är det? Jaha. Oj. Jag tog ju Red och sen så försvann Red in. För alla andra. Men han gick ut med hunden. För att Affe skulle uppdatera. 10 sekunder kvar. 8, 6, 5, 3, 2. Inget tålamod. Hatar Hunter. Jävla äckliga jävla.
Jag tycker om Hunter, Hunter Deacon i alla fall. Va? Vad sa du? Hunter vadå? Deacon. Mm, jag riktigt säkert. Vet du det, i arena så tar jag alltid den jävla Grime Street 211 så kommer typ allt en jäkla DK. Hej Johan. Ah, I'm quite just play the game stuff. Swipe. Snart är det dags att flytta, boys. No. You. Han ska flytta hem till mig. Jag ska jobba som programmerare. Jag är skitnära på så jobbet. Nej. Jag blir senare. Tills jag hittar ett jobb. Jo, om jag har fått mer betalt. Men... Nej, jag vill ju bli programmerare också. Skitbilligt! Ja. Kanske åka hem till Cabo och hälsa på. Det är 40 minuter till allt i så. Svamp. Har du varit där, Johan? Vad bor du, Cabo? Vad sa du? Var bor du? Åkersberga. Spånlötsvägen. Jag bor i Gubbängen. Spånlöt. Vad fan, det är ju långt så in i helvete. Det är väl någon typ av trä, jag vet fan. Vad fan, är inte Stockholm? Stockholms län. Det är alltid Johan som spär. Nej. Allt norr om Stockholm är fan inte Sverige. Då är det illa. Jo, det. Va? Det. Vad är det? Långt behöver du gå till bussen. Vad får du? Vad är det så här Google? Alla. Jävlar vad konstigt det ser ut. Det är streaming igång. Är du på Twitch nu? Wow. Fortsätt längre framåt.
Oh, jävlar vad smooth det var på Twitch. Och nu, nästa höger, nästa höger, nästa höger. Och sen så in på den här gatan bor jag. Fan, tog korken vägen. Vilken då? Den där står kvar, ja. Den har inga säten. Längst in. Invite. Okej. Jag skulle ha 4x på Winchester. Jag kan ta en invite. Ja, där är jag för. Vad fan gör ni? Kolla på hur man strider. Jag är längre än sådär. Vet du det? Men huset längst bort till vänster. Och sen så på baksidan. Mm. Ja, det är som du pekar på, ja. Jag har inte bott här så länge. Ja, mm. Oh, det är Google-bilen. Invita, kör du. Fuck, vad nice det var. Tänk att 4x på Winchester för att ha kort. Ja. Fy fan vad nice. Ja, för vill inte jag inna. Ja, men ta det lugnt. Fan vad arg. Jag är inte mod. Va? Vad är min... Min vad? Min mod är Winchester. Nej. No more. Ja, men det är att jag är Twitch Prime. Jag vill också vara mod. Kan jag banna alla som kommer in? Kan jag banna alla som kommer in och kolla på det? Pisset här för. Gud, fuck. Du skyndar dig fortfarande att banna Gabbe. Fan, jag laggar. Helt på strul. Nej. Vad fan, det är som... Ja, jag tänker att kolla på det. Nu är han kolla på Johans bil. Varför? För någon bannar mig. Nej, va? Nej, jag gjorde inte. Jo, jag vet. Jag vet inte som man gör det. Det var curves. Ja, jag gör det. Nej, jag vet inte som man gör det. Ja. Nej, jag svär, men jag har inte gjort någonting. Ja, det brukar låta också. Nej, jag svär på Gud. Jag svär på min mamma. Svär på min mormor. Ja. Ja. Det hoppas jag, för hon gick bort i förra april, för fan. Fuck sake. Beklagar. Hade du ett bra kontakt med henne? Ja. Hade du?
Hon var som min morsa typ. Ja, jag hatar min mormor. Nej. Jag hatar min mormor också. Hela vår familj hatar mormor. Vår mormor, mormor. Min mormor är typ senil. Mm. Så... Nej, hon... Nej. Jag tror du säger, nej, hon hatar mycket, tror du att du säger. Nej, man ska vara rädd av sin familj. Är Bronco och Biaffe? Min mormor är snå. Så, kom. Det var inte min mormor. Affe, du har sällskap. Affe, hoppa in fort, hoppa in fort, hoppa in fort. Jag hoppa in! Får jag hänga på? Oj! Jag hänger på. Är alla inne? Ska jag hjälp, Gabbe? Jag sitter fast, Gabbe. Jag hjälper dig, Gabbe. Du sitter oj, fast. Är det fyllekörning på ett aktiebolag här eller? Japp, jag kommer inte ut. Så, hoppa in! Nice. Är alla i eller? Ja, ja då. Ja, precis. Vi har bara ringa. De kommer skjuta mot oss, jag dödade deras polare. Ja, jag kör runt där uppe. Så den var fast alltså. Gabbe, vad fan gör du i min byggnad, jävla skärtdotter? Du såg så svå. Åh, så var tjock. Det är bara jag. Jag lutar med dig. Åh, yes. Lite level 2 ska jag. Det är väl ett hjälmar här uppe. Nej, det är det inte. Oj! Är det du? Mm. Wow! Deagle! Deagle? Wow! Det är så deagle! Jag hade den på min skar på testserver. Är det någon som vill ha, vad heter det, VSS med extended mag? M6... Oh. Right, same. Det är 24 Winchester. Jag har suppressed av VM. Oh, jävlar, här stället var stort. Är någon som sitter uppe? Jag vill ha en guldkar, finns det? Ja, oh, kom. Fan vad fett det var. Jag har någon svart kar. En neger kar. Ja, vad är det då? Brunt bajs. Brunt bajs. Man kan fan bolta ut genom de här fönstret. Nej. Jo. Knappa. Det finns två väst på min marker. Jag slänger den på ryggen. Jag behöver win i ammo. Nej. What the heck? Chiquito, chiquito. Ahora, chiquito.
Shakira, Shakira. Högersug, jag blev på DH. Själv har man slutat rökt. Samma här. Jag röker. Mm. Är det någon sådär 5-5, är det 5-5? Har du sniper? Ja, det sätter dig. Sniper. Du behöver två bullet loops. Alltså vad är det för lagg? Jag bara skippar överallt här. Jag tror Iverson har varit här sen. Förbi. Yeah. Men det var ju fler som landade här, måste vara folk. Vadå häck? Hörde du den där? Ja, Johan. Jag hörde en suppressed car. Det var ju du. Det var inte jag. Det var Johan. Hässet här. Skrik inte Johan. Jag hakar på, jag hakar på. Jag har ingen ammo för det. Jag har en car med red dot. 7, 6, 2. Vad kastar jag? Vad kastar du för något? 5-5-6. Ligger på orange typ. Green är här. Jag behöver två bullet loops. Oj, jag styr X! Denna kommer. Kan man ha kikpad på vinden? Men vad fan, jävla kuk. Jo, det är något där bak. Det är något slott där bak, men vad är det man kan ha där? Bullet loops. Bullet loops. Även två hjälm. Det finns två hjälm här nere i pitten. Vad har du den på pitten? Har ju drop 320, close. Det tror vi, tror vi. Oh, de skjuter! Ja, de skjuter på dig. Jag är död. De är på taket. Taket, under south. Taket, south. Yes. Vart är du? What the f- Det är någon nära dig. Skojar. Fuck det här spelet, mitt spel. Oh my god, vad är sugen? I Amqueer. Precis vid Amqueer var han nyss. Hattin här. Is true. Jag är precis bakom arenan här. Jag hör honom. Vill... Varför borde sten? Vad fan är du? Ja, du är där uppe. Han har restat. Jag är med bakom. Bakom en jävla kulla. Jag kryper hitåt så kanske du kan ta någon och försöka finisha mig. Eller lukta mig. Det är någon annan. Va? Vadå, har de inte restat honom? Ta 10 i den.
tog över. Jag griper också. Du... Du hinner inte nu. Hej då. Jodå. Det är nära mig, Johan. Kan den vara då? True. Jag har inte fått någon kill än, så han har röstat. Jag fick en kill. Han var ditåt, där. Ska man vilja reporta sin tid? Hur mycket skyddsäkert hade du, Johan? Jag undrar. Träffar mig inte ens. Jag hade fått den om jag hade haft fler skott. Han åkte ner på ett HP, sen fick jag slut på ett kulor. Jag hade bara 15 skott kvar. Vi dog bikers among the men. Vem som kom, det är pitten. De hade stött oss tidigare förmodligen och så då ställde sig deras på enhet. Finns. PC. Jävlar, kolla! En är skitlump på! What the fuck?
fan så drar du inte höger? Det gjorde det för dig också så. Det spelet är bra. Ja, samma här. Liksom, det jag tittar någonting. Ja, nu ser. Oj, jag rushar med fan. Rushar nog han. Vet du, han som är sol, eller? Ja. Vad fan landar han? Var det typ jag har två till vänster om mig. Det är två där. Stora byggnaden där. Nej, här, 140. Oj, sedan han trycker på en toa alltså. Jag såg två sådana åt det hållet. Alltså, på andra sidan vägen vet jag att det är en. Jag ser. Ja, springer i vägen, nordväst. Mellan skolgrejen. Är ni över, eller? Mot mig? Inte över den. Jag ser han. Du borde se han, Amkoy. Ser du han inte? En här. Det är slag! Nu går han för finish. Nice. Jag skjuter på han. Är det någon åka, Linus? Nej. Oj! Hjälp, Johan! Jag är på väg. Det är nog som mig som är lite rädd. Ja, nu är jag död. Den vägen också, vid blåmarker. Men vad fan, skojar du? Jag tror inte.
samma här. Så... Ja, det går inte att gå till när mitt upp och ner. Du har en bakom dig, Sombra. Jag hittar brus. Kaffe. Har du? Fan är du någonstans? Vad du tar bort? Oh, jag ser ett fordon. Linus, det står ett fordon där. Okej. Okay. Varför hämtar du Johan då? Ja, tänkte du. Absolut. Jag undrar vad kostar det, gold eller silverplated vektor? Vänta. Jo. Vad
Victor. Det är bara fucking Per som kör med Victor. Jag vet inte. Gör du? Sen är det så. Close range också. Ja, de pikar på oss. Skulden bort ner. Rakt fram och sikt. Är han kvar där uppe eller? Ja, han är utrödet. Stå mot röd, ja jag ser. Jag sprang in bara, han hoppade bakom muren. Jag har 5 skott kvar. Jaha, jag har 5 skott. Jag springer upp i berget. Därför han är 280 nu. Springer ner bakom tigret. Jag har tagit 2 gånger. Seriöst! Men var. 165 i det där kukaraget. Han pushar mig nu. Nej. Jag lägger jag och tar det lugnt. Jero. Fan, han såg mig från fönstret, fitta. Jag och Victor med 4x bara. Träffade lite skit. Jag hade skor med 8x. Han är uppe, det är ett 8x, är det någon som du ska ha? Jag har det. Då droppar jag det här utanför ditt hus, va? Vart är den där bak? Du sticker iväg, va? Jag vill bli av med det.
Let's keep on looting. Looting, go on. Är de tre väskan? Men alltså, like it. Okej. Så ska man fylla på då? Ja, för allt frös. Okej. Okay. Nej! Den hoppar inte ens. Inte för mig. Nej. Nej. Okej. <Okay. laughs> Pinsam mugga. Ja, nu ska vi sitta i D-hallen då. Ja, två gånger. Vad ska man ha en gång? Bästa svalet, bästa svalet. Jo, han var så tyst. Han skulle bli pisk. Superhörsel. Kämpa. Det är du. Nej. Jag kan ta ett 4x. Ja. Jag tycker om 4x. M4 då. Han ska stå på den nivån. Alltså, det ligger en grej i containern som jag inte kommer åt för att det går inte att komma åt. Jag kommer inte åt för att det inte går att komma åt. Alltså, det går inte att ta sig dit. Oavsett. Så varför lägger de grejer där om man inte kan ta sig in där? Ja, det har ju varit upp flera ställen så att de inte kan komma till det. Så bara lägger de loot där. Ja, vilka jävla saker. Det är ingen som sitter och lägger loot. Så det är jo, de utdelar ju så här. Massa asiater bara, nu ska vi lägga in bra. Från Bourbon Cart. Fan, det är någon som har varit där ju. Det är Tav. Kish Tav. Jag har typ lootat medan ni dödat. Jag har ingen jävla AR som är fel. Jaha, här finns det ju massa. Det låg ju en M4 utan skott. Det var nog jag som har tagit den. Jaha, du såg ett affär du vart där. Ja, kiss it affär. Asså. Fan, ett spritt språngande galen. Vill du ha den här? Vad är det? Oh! Tacka! Vill du ha en flash hider? Mm, ja, men jag har ingen av det. Jag har däckat. Nu jävla snackar vi grejer. Kan du inte låta en autosan? Men till exempel här finns det en score. Ja, vi tar en båt här. Nej, precis. Vi så drar vi in via Miltapal. Är det någon som har någon foregrip? Nej, men en foreskin har jag. Frågan om vi ska dra lite tidigare än planera. Det tycker jag. Inte Milta Power. Eller jag menar Easy. Ser ni Pung 45 tar jag gärna. Då står det Pung 45. Punkt. Det är Pung 45. För målet av utkörd i skärp. Åh, ge mig. Vad fan vad spicy. Bären. Please. Vad är det med dig, Johan? Nej, vad helvete. Kör. Jag kan ge dig ett dreadnought om du vill ha.
har båtkrig, Taffy. Båtkrig? Ja. Jag kan göra det i båten, kan vi ha krig? Oh. Ja, fordon va, Johan? Kom här, ska jag jävla ge dig den jävel. Har du inte? Nej! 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 Fan vad jag driftar. Ska vi hämta er? Nej, nej, vi har båt. Bra, vi. Ska vi dra din popkö, eller? Som sagt, det fanns på min orkö. Jag skottade i mylta. Vänta, var såg ni båten på Sars? Jag vet inte vad den låg. Va, den stod lite där. Nästa container. Fan, vi kommer ta damage, Taffy. Vad är fan är den då? Här kan man vara. Här, Johan. Här. Har du skott? Jag har skott här inne. Kör in i väggen. Kör du inte ha skott? Kör du walling? Det var 95. Jag plockade ja, hur fan kan du vara så jävla låg? Men jag håller på att gina här bak. Det var inte ojämnt där ju, Johan. Jag tog inte upp den. Först blir det upp. Ta det lugnt. Jag bråkar med Johan. Andas. Andas. Jag skulle inte köra. Jag är värdig att försöka. Sitt ner i båten. Du håller på att tjafsa. Nej, du bara... Jag kan köra. Nej, det är inte tjafsa. Bara kör båten.
Alfred 6. Har du någon plats för den nu eller? Flygplan mot oss. Här. Nej. Vi har ett fordon här. Det kan vara så att vi ska gå för dem. Ja, vad var det ni sa? Har man sett det så måste man gå för dem. För jag ser droppet, det är 55. Skämtar du? Känner du en skorpryggning? Droppen. Bort igen. 355. Ja, precis. Jävlar. En smoke försvinner alltså, han är lotat. Det är någon anledning. Ah, vad fan, det är någon som skjuter mig? Det är en bil längre bort, tror jag nästan sen. Han med karen, men sköt han ifrån. Har du det? Det är nära oss. Jag bakom trädet här, 355. What the fuck? Där. Springer vi i stenen. Nära trädet, vi har förut. Trädet är rätt. Var? 345. Jag kommer dö av granater. Så då, 345. Taggan i huvudet. Ta Johan någon. Så vi kan. Nej, den där fittan bara. Men är du som är first aid? Mm. Har du med? First aid banken. Har han någon bra hjälm? Hur många bostäder ska du göra? Så att han har någon hjälm. Jag kollar här. Ska den öva. Backen. Ja. Vi... Det var 8-1 som var.
till drop. Det är ingen som behöver Apex till fara. Jag kan ta. Jag kan ta. Hej. Halva cirkeln för oss själva just nu. Den där husen bakom oss kanske. Jag håller husen bakom. Här vi kommer. Wow, vi är mitt inne i cirkeln. Nej. Lite ja. Farligt. Lägger jag bara bra reach så. Det är en massa folk här. Fan vad öppet han gick alltså, what the fuck. Han stod hem i huvudet. Solos bakom honom sådär. Ja, nu kommer cirkeln också. Tom Delon är brant. Oh, jag ser fel, 190. 300, brandstationen. Brandstation. Bakom trädet, han pissar mig. Oj. De kommer från brandstationen. Bakom nu, 160, akta taffe. 160. Bakom sten. Det är han, taffe. Jag vet inte, jag också. Jag ser 150. 250, bakom trädet typ. Det är fler där. Det bakom en sten där, 250. Hallå? Det är en till. Det är någon som skjuter nära mig. 180. Hjälp. Fuck, jag är död. Två stycken där uppe. Hjälp. Jag tror de låg på honom vid gräset. Droppen. Bakom droppet.
seriöst. Det är bullshit. Det var ganska gott. Jag ser bara ammo. Genom min skill nu. Ah, 4 kills. Jag fattar inte att han inte dör när jag är utan hjälm, helst. Alltså, det är sjukt. Ja, jag tänkte chilla ett tag grann. Gör klockan 12. Ja, GG. Good night. Ciao. Bye bye.